Apropå barnkonventionen, kanske. Nu ska jag berätta om en pojke på 9 år. Hans namn det var visst Alex och hans pappa försvann igår. För liv sen var han 8 och han bodde i ett hus med sin mor och far och syster och en jätteliten mus. Hans mus den hette Snö och hans allra bästa vän. Han är enda som finns kvar av Alex varma hem. Nu bor han i ruiner, det kallas visst misär. Hans mamma är försvunnen och pappa militär. Syster blev visst bortförd till något som kallas för bordell, där de sover hela dagen och jobbar varje kväll. Alex jagar föda tillsammans med sin Snö, för de måste båda äta, för ingen vill ju dö. Men snart så blir han 10, ja redan nästa år, då får han bli soldat och gå i pappas spår. Alex är inte ensam, ja, han bor i många land på grund av vuxen dumhet, jag tänker på det ibland. För när olja blir religion och Gud blir politik, blir varje landsman fattig och främlingen blir rik.